Thomas Sjöström i den bortre vita. Och det är inga enorma skidlyft direkt, men vi har här när allt är klart så ser vi vem som har mest poäng. De får ett fint pris. Nu har vi en Opelbo Remporo. Och så flög kedjehuset sönder när han landade. Här har vi en Snotrik. Det är Linder i hitre banan som kör 20 hästar för lag. Ja, nu har vi Johnny Holmgren. Och i bakre banan med en Yamaha 300. Ställningsbyggnad MRA. Jag gissar att det är något företag som sponsrar det här. Men nu, ge en stor applåd. Han fyller 30 år idag och han har fått den här skoten. Han heter Niklas Fredriksson. Nej, det här var inte ljuset. Det här var nummer 79. Då har vi Slid. Ni ser, det är bra fart, ja. Han stoppar en SRV 540 motor på bortrebanan. Orange, röd, vit och den har. Här har vi han målar foten likadant.
Thank you.